När du kommer hem från Move Art så vill jag gärna att du tar med dig känslan av att våga testa saker för första gången. Var inte rädd för att pusha dig själv. Det är väldigt läskigt att gå upp på den här highlinen för första gången. Det är väldigt läskigt att gå upp på scen för första gången. Våga mer och lek mer. Jag tror att man blir en lyckligare människa om man känner att man kan leka med sina kompisar. Och även strangers. Lek för fan mer med strangers. Det, ja. Lek med folk som du inte känner. Jag vet inte riktigt vad jag ska förvänta mig om jag ska vara helt ärlig. Det enda som jag vet det är att jag är på väg till Move Art, som är en festival i Dalarna. Men vad Move Art är, det är just det som jag ska ta reda på. Jag heter Jerry, jobbar som sjöman i polarområden. Älskar rörelse, extrema utmaningar och att lära känna nya människor. Det känns svårt att sätta fingret på vad Move Art är när man inte har varit där. Men den bilden jag har, det är att festivalen kretsar kring utövande av akrobatik, cirkus, yoga, meditation, men också den extrema sporten highline, där man går på en lina uppspänd så högt att ett fall kan innebära en säker död. Hur kan en sån extrem prestation gå hand i hand med meditation? Kanske kan jakten på svaret ge oss en ledtråd om vad som just lockar folk till Move Art. Det måste ju bröderna som startat det veta, och det är de jag är på väg till för att träffa. Hallå! Tjena! Läget? Jo, men det är fint. Härligt! Jerry! Trevligt! Trevligt. Välkommen. Jag heter Joshua Roxendal. Min roll i Move Art är att jag har varit värd för den i 4 år. Så att jag har bjudit in till den här gatheringen som sker, som heter Move Art. Min personliga resa har haft mycket med att göra hur Move Art blev till. Jag har spenderat mycket tid i naturen. Jag har spenderat mycket tid med att leka och utforska liksom, kroppsrörelser och sånt där. Och sen har det också varit en viktig del i mitt liv att söka någonting som känns meningsfullt. Att lära sig att ta saker i egna händer. Till Move Art så var det liksom också det sociala. Att våga ta plats, att våga så här, bjuda in till saker som jag har drömt om. Och då började det liksom med den här resan på att skapa Move Art helt enkelt. Ja, men shit vad kul. Ja, alltså jag är så taggad. Är det här som festivalen ska vara eller? Nej, det här är då min familjs gård kan man säga. Min bror bor där borta, storbror. Och syster bor här. Just det. Wow, hela familjen är här. Ja. Hej Jerry! Jag och min bror Joshua satt i bilen. Han hjälpte mig att flytta från Stockholm till Dalarna. Och i den bilen så började han tänka på att det vore schysst att dra ihop lite folk och göra en lite konstinstallation med highlines. För han var helt såld på highlines. Och jag är helt såld på cirkus och den konstformen. Så vi satt där i bilen och han bara, men ska vi inte dra ihop något litet gäng? Och så gör vi någonting coolt tillsammans. Whatever it is, det blir vad det blir. Och det gick så jäkla bra. Så nu har vi fortsatt varje år. Nu inför förberedelsen, ska vi ses där borta eller? Absolut, vi syns på kalkbrottet. Ja, det gör vi det. Ja. Kul! Ja, nu svänger jag in på någon skogsväg här. Det är mitt ute i ingenstans. Men det är vackert. Har du sett platsen här än, eller? Nej, jag har inte gjort det. Ja. Men det är här vi ska vara nu alltså. Nu är vi hemma. Vi är framme. Vi är home. Känn dig som hemma. Nej, vad roligt, vad roligt. Vilken känsla! Vad krävs för att skapa spontanitet på ett event? Ja, men det är nog ändå att ge folk utrymme. Ge dem verktygen. Att okej,
här finns det här, vi erbjuder det här och det här. Och vi har det här spacet. Och fine, shoot, do whatever you want. Det finns inga regler. Det kan vara svårt för vissa på MoveArt för det är liksom inte ett tydligt schema. Det är liksom ganska spontant och saker sker liksom utifrån en kreativ plats bara som sker på plats. Det ska bara vara ett place to be yourself and have motherfucking fun. Nice, man. We got love that we'll never need to hide. Love will always rise above. Whatever comes, we will be just fine. If I am yours and you are mine. Take my hand and let's fly away to another galaxy. Hold me close, I want to feel your love. Together we are free. Ja, nu är vi klara med alla förberedelser. Det är bara sista linan här som ska efterspännas lite som de håller på att fixa med. Och sen är det kick-off har jag hört. Nu är vi på väg upp till berget här för att sätta igång festivalen. Vi är klara med förberedelser, highlines är uppe. Nu kör vi! So, you must make your ugliest jump. You must make a little act out of it. And it must be creative and ugly. And welcome to MoveArt! Det är viktigt att andas för att leva. Det är viktigt att andas. Det är viktigt snarare att bli medveten om att vi andas. För att få en bild av hur viktigt andetaget är i livet och som har hjälpt mig jättemycket, det är att hantera stress. Så oavsett situationen i livet så kan du bara ta några djupa andetag och förlänga utandningen. Så har du liksom tagit kontroll över den situationen. Och sen så finns det en hel värld i breathwork, i andning, som är till för olika saker. För att boosta sitt immunförsvar, för att kunna prestera bättre. Och det finns jättemycket saker att dyka in i där. Och därför passar det också in så bra i festivalen. För att man gör utmanande saker, man går på highline. Vi kommer också göra yoga och saker för att så här lugna sinnet och lugna kroppen. Och sen just att man känner att man kan hitta frid en stund. Bara genom andetaget. Beautiful, letting go. So I invite you to follow me on a little journey. So those who want to go a little deeper, follow me onto this last round. Those who feel like, that was probably enough for me, I'm just gonna rest. You can rest and just breathe. For the others, let's continue just breathing in and out. Going into shaman breath, double inhale. And just follow the beat. 3, 2, 1, and stop, hold at the top. And let it all go, let everything go. Drop and relax.
Alltså det här var nice. Det här alltså, wow. Så vi ska lära oss att klättra upp på linan. Ja. Fästa sig i selen och repet. Och sen hur man då tar sig upp på linan för att hitta balansen. Blir det rätt det här? Det ser bra ut. Så ska vi knyta in det här. Ja. Så när du har tagit ut dit och hänger, du kan prova att sitta ner i selen, se hur det känns. Så det är så här jag kommer hänga där uppe? Ja. Och sen för att ta sig upp på linan, för det är så här när man har släppt eller ramlat på linan så vill man inte bara bli fast där ute. Så man måste kunna ta sig upp. Bästa sättet att ta sig upp är att lyfta upp benet, kan du ha högra benet. Och så kan du ta den ända upp hit. Precis. Där. Och så klättrar du upp med händerna uppåt. Så. Och sen tar du tag i linan, precis. Och sen när du håller där så lyfter du upp ena benet över där. Yes. Så nu är du väldigt stark så att det är lite enklare för dig än för många. Här. Och sen ska du släppa på det här benet, eller det benet, släpp på den. Och så ska du ha den rakt ut. Och så ska du försöka, samtidigt som du lyfter dig höften mot linan så slänger du den här över linan. Precis. Ja, precis. Och sen när ni känner er redo så kan ni sätta den i skinkan eller mellan skinkorna. Och försöka få upp en fot. Och hitta balansen här och flagga med det benet. Ut med armarna. Och sen så kan man bara ta lite sats. Komma hit. Sitter man balansen här. Långsamt upp. Så. Från mage. Till sitt. Till balans. Så kommer härifrån. Ja. Nu har du tagit dig runt. Uppe på. Och sen släpper du på benen bara så att du tar fram dem. Och det är nästan lättare när man har upp ena foten och göra det. Men som de här sakerna som vi gör med andning, meditation, ute i skogen, de här och yoga och sånt där. När man använder de orden så blir många avtända på det man gör, liksom, eller när man pratar om det. Så därför är det också väldigt bra när man säger eller när man visar med att så här, på highline eller när man gör akrobatik eller när man gör någonting utmanande. Att en av de viktigaste sakerna som du kan ha med dig där är liksom att vara närvarande, fokuserad och ditt andetag. Att du kan kontrollera situationen. Highline är mindfulness för mig. Det får mig att vara lugn och i nuet och verkligen bara fokusera på en sak. Liksom. Att bara, oavsett vad det är, om man vill gå eller om man bara vill hänga på en lina eller om man vill göra tricks på en lina. Liksom att verkligen fokusera sina tankar och bara njuta av stunden. Liksom. Genom att förstå den här skakningen, att man är så nästan utan kontroll för att man försöker så mycket att återfinna kontrollen. Där kan man förstå lugnet också. Man rör sig från det här, alla de här skakningarna, all adrenalin och allting mot lugnet sen. Alltså jag tror att jag är en väldigt lugn person på kontoret också. När saker blir stressiga så försöker jag liksom verkligen bara så här, ta det lugnt liksom, och ta en sak i taget. Och, det som man tar med sig lite från highlining är också att ingenting är omöjligt riktigt. Utan det går bara, man pushar sig själv liksom, och sina gränser kanske någon gång. Ja. Okej, nu har jag fått lite vägledning i de första stegen hur man ska göra det här. Och det är svårare än vad det ser ut att vara alltså. Men jag tror att jag är redo för i alla fall komma ut på linan och testa. Man kan ju samla sig när man gör det här på marken, när man tränar. Men alltså vara ovanför vattnet så här högt upp och hitta det där lugnet och hitta den här balansen, det är en utmaning. Ner där ute, det finns inget läge att tänka på någonting annat. Det är bara att vara där.
Yes. Så hitta balans med andra handen. Släpp vänstra också. Släpp vänstra också. There you go. Hitta balansen. Yes. Där har du den. Grymt, Jerry. Tack. Yeah, Vad man. mäktigt. Yes. Woo! Välkommen. Tack. Everybody ready? Yes. Yes. Fuck, you jumping. Hoppar ni härifrån? Sista hoppet, jag känner mig helt utmattad. Men det känns bra och det känns kul när man gör något sånt här tillsammans och man verkligen märker att alla utmanar sig själva. Lekfullhet kan stå i kontrast med allvar. Och det behövs ett visst mått av allvar till och med på slacklinen. Man måste göra rätt, sätta upp linan rätt, ha rätt säkerhetsutrustning, tänka på så här så att man inte ramlar av och ramlar ner i vattnet. Så massor av allvarsamma saker. Men samtidigt så är det massor av lekfullhet, för kroppen lever sitt eget liv där ute på linan. Och man kan även göra massa tricks, man kan hitta på saker. Så det är ju en tom lina, men man kan fylla linan med kreativitet när man väl kommer ut dit. Så att på det sättet hänger det ihop med allvarsamhet. Man kan vara allvarlig och lekfull när man går på linan eller man kommer ut på highlinen. Det är väldigt roligt om folk har med sig den här lekfullheten. Att livet är allvarligt men också väldigt lekfullt och roligt. Och att man kanske tar in det i även arbete man gör eller sina relationer. Att det blir liksom en stund, en liten så här aha-upplevelse. Att så här kan man också leva. Liksom. Man blir så matad av alla intryck, för det händer saker hela tiden. Det är klipphoppning, det är highline, det är ut med kajaken, bara simma, vad som helst. Men också bara chilla och sitta i basecamp och njuta av ett gott samtal, det längtar jag efter. Om du skulle säga 3 ord om Move Art då, vad skulle du säga? Oj, om jag skulle säga 3 ord om Move Art så skulle jag säga att det är att våga. Äventyr. Utmaning. Smärta. Värme. Energetic. Rädsla. Öppenhet. Mysigt. Improviserat. Glädje. Spontant.
Joyfulness. Bus. Gemenskap. Balans. Utmanande. Avslappnat. Play. Glädje. Mod. Galenskap. En gnutta kaos. Playful. Magiskt. Gemenskap. Lärorikt. Äkthet. Kärlek. Inspiration. Och fruktansvärt trevligt. Move Art är en plats som uppstår när människor möts och hittar rörelse, glädje, gemenskap och frihet som det gemensamma. Det är en festival där man utmanar sina rädslor och växer ihop med andra. Move Art är en berättelse byggd på så oändligt många historier från folk som kommer från hela världen. Det är tillfälle att påminna sig om varför vi behöver leka mer. Det är insikten om varför det är viktigt att andas.